Ik ben geen jij blij, fan, ik ben taalbelust. Wat fan is dit, Tilsteen? Va? Ja. Hallo iedereen och välkommen till Blaffmifflen nytt. Mitt namn är Jeffe Hjortberg och dagens nyheter är lite sådär jobbiga. Som ni vet så har ju egentligen Blaffmifflen egna parti. Det är ju Inavelspartiet och det är Hembränningspartiet och det är Bonapartiet och det är Älgpartiet och en massa annat jävla skit. Men så är det så här att nu så har vi någon jävla konstig anledning så har någon fobikajävel ifrån utsocknespartierna. Det var närmare bestämt idioterna i Miljöpartiet har fått någon jävla hum om att vad är problem med Blaffmifflä, de säljer inte sina posar för 7 spänn. Nej, det kan jag säga dig att de tyckte Hakan var fruktansvärt idiotisk att göra. Så att han blev ju fruktansvärt förbannad för han ville ju inte att man skulle betala 7 spänn för sån här jävla pusse bara för några idioter i Afrika och Asien och andra jävla konstiga länder slänger ut skit och förstör miljön. Det gör inte vi, det är fruktansvärt meningslöst att då sätta skatt på någon jävla grej som då ändå inte kommer ge ett skit i andra länder. De bryr sig för fan inte att vi sätter skatt på våra pussar, de bara garvar ut. Så att det, ja, det blev ju katastrofiskt. Vad fan heter det? Skitsamma. Det blev skit nere hos Hakan. Och det blev rolig skrik och en jävla massa hallå. Men tyvärr så vann ju Miljöpartiet. Hakan blev tvungen att sälja sina pussar för 7 spänn. Så att ja, han är ju lite förbannad. Och det här jävla skitet har resulterat i att det har blivit lite sån svart handel i Blaffmifflen. Innan var det ju brännvin och sånt skit. Men nu har du ju även lagt in sig med pussar. Så att nu så springer ju folk runt på nätterna och i mörka gränder och sånt skit. Och säljer pussar för ett jävla billigt pris. Och det är ju lite negativt nu för, på grund av att Hakan har fått lite problem i Ica här nere det. För att han ska sälja sina svindyra jävla pussar. Och det vinner han ju inte ett skit på om det är folk som springer runt här ute och säljer dem för typ 1 spänn eller något. Så att ja, han är lite upprörd på det. Och just nu så håller jag på och samlas ihop en stor jävla mobb. För att ut och vråla och skrika på de där idioterna i Miljöpartiet. Så att vi får se hur det utvecklas helt enkelt. Jag tycker det är fruktansvärt jävla korkat alltihopa. Och det vet jag att det är mer folk där ute som också tycker att det är fruktansvärt meningslöst att sätta 7 spänn på en jävla plastpusse. Idioter. Så att, ja, skit i det. Över till nästa nyheter. Och det handlar om den här lilla mojängen. Jag har ju haft lite problem med den här. Den laddar inte. Men jag har en ny sån här telefon på väg. Ja, förhoppningsvis så kommer den under nästa vecka. Jag är inte riktigt säker. Men det kommer igång. Jag testade min gamla här också. Men den vill inte ladda den heller. Så att det är lite skitnödigt just nu. Men telefonen till alla fans där ute, den kommer igång. Och ja, jag vet att det är folk som har fått mitt nummer redan. Och det tycker jag är jävla trevligt. Så att ja, det kommer igång med den här jävla telefonen helt enkelt. Och så ja, vi kan kackla. Så att, ja, nu går det. Skit i det. Så, nu ska vi säga här. Det var... ja, vattenbrist har vad fan heter det? Alltså min hjärna, den funkar inte. Det är ju värmen som gör. Vet jag inte. Torsten, vad fan heter det? Vatten. Ja, okej. Okay. Det har blivit lite skit med vattnet. Det börjar ta slut nu för det är så jävla varmt. Och det är en massa idioter som duschar i 711 år. Och jag tar en jävla massa vatten på det. Och det är ju inte riktigt roligt. Så att när det är vattenstånden här i Blaffmifflen är fruktansvärt lågt. Så till alla er jävla fobikar som håller på att vanna blommor och duscha i 711 år och borsta tänderna med vannet rinnande och sånt. Sluta med det, annars så kommer jag för him till er och ge er på käften. För att nu är det katastrof. För det är skitjävla varmt i Blaffmifflen. Och vi behöver vårt vann till att överleva.
Även om vi har dunkarbrännvin, men vi behöver ändå lite kranavann till och massa andra sådana här grejer. Så att sluta upp med sånt jävla skit nu. Ni luktar ändå skit. Ni behöver inte duscha i 3 timmar. För det kommer inte hjälpa ändå. Så det spelar ingen jävla roll. Så att, ja, det var det. Över till vädret. Och här kommer vädret. Det är 30,6 grader i skuggan idag. Har varit 31. Fruktansvärt jävla hett är det. Det är solsken nu, lite molnigt. Och jag gårdagens har också varit fruktansvärt jävla svittigt och varmt så in i helvete. Och ja, det verkar hålla i sig så att nu behöver vi verkligen vårt kranavann. Så sluta upp och hålla på som ni gör. Jävla idioter. Så att ja, ha det bra så länge. Hej svejs!